vi på eller? Är det live eller? Det ser ut som så. Show folk, vad händer? Jag är tillbaks. Ni undrar säkert varför jag har mina shades på mig inomhus till att börja med. Och så här dags på morgonen. Jag kan säga att klockan är typ... Vad är den? 7:30. Och jag är inte van att vara vaken nu. Riktigt så. Ni undrar säkert varför jag gör det här. Jo, jag har ju alltid någonting för mig när jag ska göra något sånt här, eller hur? Alltid ett släpp eller typ en uppdatering på någonting. Ja. Singel nummer 2! Baby! Är på G. 28 augusti. Drygt om en vecka. Ja, nästa tisdag vid den här tiden så är den ute. 2012 Swag heter den. Fitar Dayday. Vår artist på Maven Music Group. Hon, det är en she faktiskt. Det är en hona som rappar. Det är ganska sällsynt här i Sverige i alla fall, tycker jag. För jag har inte märkt många kvinnor som håller på liksom. Så det är jävligt roligt. Och hon mördar den låten. Hon mördar den. Verkligen. Och jag ville bara ge en liten snabb sneak peek på att jag lever fortfarande, rappar fortfarande, Maven, you know. Ni undrar säkert vart jag är. Jag är min lilla boof. Min lilla älskling här uppe. Ja, min bitch som jag kallar henne. I alla fall så, som sagt, 28 augusti kommer 2012 Swag, det är andra singeln från plattan som jag har faktiskt bytt namn på. Den ska inte heta Purple Magic Equals Orgasm och det ska inte vara en dubbelplatta, utan det kommer vara en platta mellan allt från 14 till 20 spår om allting går rätt till. Men det här är i alla fall singel nummer 2 från den skivan och den plattan ska heta Black Gold The Album. Dig. Så ingen Purple Magic utan Black Gold kommer plattan heta. Och kommer släppas via Maven och allt det där. Som sagt, men det får ni lägga fokus på senare framöver. Nu är det liksom 2012 Swag och den tid att skina lite. Who's bad har gått jävligt bra. Kan gå bättre, absolut. Men vi är nöjd, absolut. Men vi är inte mätt liksom. Det kan jag definitivt inte säga. Ja. Vad händer annars? Jag instagrammar ganska regelbundet, så följ mig där. Osiris underline at Osiris underline. Och sen så har ni Twitter at the real Osiris. Och så facebook.com/osirisworld för att komma till min page. Youtube, samma sak där, youtube.com/osirisworld. You know. Det kommer en ny uppdatering i och med releasen till singeln till hemsidan osirisworld.com som jag definitivt tycker att ni borde checka upp. Jag kommer lägga upp en liten sneak grej bara så att ni får en liten hint på how the shit might look. Know what I'm saying? Så att ja. Yeah. Som sagt, inget märkvärdigt utan bara singel nummer 2. Inget märkvärdigt alltså. Jag gillar inte att prata om mig själv. Kanske lite. Men inget märkvärdigt, som sagt. Varför jag gör det här så här tidigt är på grund av att jag har fett med saker att ta i tur med. Jag har tågtider att passa idag. Jag ska till en viss person. Ja, du. Ja, i alla fall. Kolla, hon kommer emellan och så här. Disturb you. Nej, nej, nej. Det är inget sånt, tror jag. Nej, kanske. Inte. 2012 Swag featuring Dayday, O to the S, Osiris, Osiris TV baby. Vi är tillbaks, fan vad underbart det här känns, jag har saknat er faktiskt, det måste jag säga. Och min sköna humor som fortfarande verkar hålla i sig. Eller? Ah. Någorlunda i alla fall. Jag bjuder på mig själv. Det gör jag. Försöker göra det. I alla fall. Som sagt, 28 augusti. Lägg det på minnet. 2012 Swag featuring Dayday och mig. Det är min låt, det är hon som fitar på den. Idiot som hon är, alltså. Jag är trött. Det märks, jag håller på att koka kaffe och grejer. Så.
You know, I'm getting my swerve on right here, boy. Yes, sir. Okej, gott folk. Jag hoppas att ni har haft en jävligt bra sommar och skön semester och allt det där, för det har jag. Och det blev ingen utomlandsresa för mig i år, utan jag fick stanna hemma i Sverige, vilket sög, you know, the word. Men det är sånt man får ta. Nästa år, och kanske någonting till vintern. Vi får se om jag bjuder mig själv någonstans ut i världen. Jag kanske förtjänar det. Tycker jag. Oh, shit vad det där var. I alla fall, 28 augusti, fuck vad jag tjatar. Men jag måste printa in det i huvudet på er. Ni kommer se massa reklamer och grejer överallt. King Size, Sundsvall Tidning, allt möjligt. Bla bla bla, jada jada. Radion och allt det där. Och till dess, Osiris TV signing off!